Jag hjälper svenska företag och kunder att hitta rätt 3D-CAD-lösning i SolidWorks. Och för att hitta rätt, då krävs det från min sida att jag är väldigt engagerad och väldigt lyhörd egentligen i varje enskilt samtal och enskilt möte som jag har. Vi har allt ifrån kunder som gör roterande kebabspett till avancerade medtechbolag. Och då gäller det att hitta lösning för varje enskilt företag. Och med 3D Experience-plattformen har vi möjligheten att ytterligare skräddarsy lösningar till kunden. Utbildning är ett av våra absolut viktigaste verksamhetsområden. Och vi vill ju gärna bygga långsiktiga relationer med våra kunder. Och då är det jätteviktigt att man snabbt kommer igång och blir effektiv med programvaran. Men alla lär sig olika, så därför erbjuder vi dels kurser i en mängd olika format. Allt ifrån klassiska klassrumskurser när man kommer till oss och sitter med läraren, till onlineutbildningar och även inspelade kurser. Alla lär sig också i olika tempo, så därför har vi allt ifrån grundkurser där tempot är lite mer sansat och det finns gott om tid för frågor, till mer komprimerade kurser om man har erfarenhet från ett annat CAD-system till exempel. Sen är det ju så att CAD-branschen är en väldigt dynamisk bransch. Det händer väldigt mycket saker. Så därför erbjuder vi till exempel webbinar där vi pratar om det senaste i branschen. Och vi har dessutom en väldigt aktiv blogg där vi fyller på med information hela tiden. Jag ansvarar bland annat för våran support och våran konsultverksamhet. Och jag vågar lova att vi har Sveriges bästa SolidWorks support. Vi har bland annat några av landets allra högst certifierade tekniker. Och våra konsulter har inte bara bred erfarenhet ifrån mekanikkonstruktion. Vi har också den här djupa SolidWorks-expertisen som gör oss unika på marknaden. Och vi kan hjälpa er med allt ifrån 3D-CAD till exempel simuleringsdriven produktutveckling. För dig som kund innebär det att du kan känna dig trygg med att du kommer att få hjälp med de frågor och funderingar du har kring SolidWorks. Men också att vi finns här för att hjälpa dig fortsätta skapa innovativa och konkurrenskraftiga produkter. Jag jobbar med PDM. Det är jättekul, för då får man hjälpa till på produktutvecklingssidan och ta hand om all dokumentation som skapas. Vi hjälper till med processer och vi ser till att man kan spara in det i systemet så man kan hitta det när man behöver det. Vi ser till att rätt personer jobbar med rätt filer vid rätt tidpunkt. Och det skapar en trygghet och frigör tid till riktigt designarbete. Utveckling. Vi har konsulter som kan hjälpa er att CADda upp, vi kan göra hållfasthetsberäkningar åt er och sen så kan vi även 3D-printa det här så att ni får ut det som en färdig detalj i er produkt som ni kan testa och använda. Behöver du förstärkning inom 3D-CAD, utbildning, 3D-printing eller konsulttjänster? För att ta del av våra lösningar är du varmt välkommen att besöka oss på solide.se eller ringa oss på 08 544 730 20. Vi ses! Solid Engineer. Inspiration to success.